Det är söndag. Oskar är här. Jag är här. Jag är här. Och idag ska vi prata wedgar. Det ska vi. Vi ska prata närmare. Vi kommer utgå från Titleist Wookie. Och vi ska se lite grann hur Oskar jobbar när han tar fram framförallt kanske vilka loft, med vilken bounce och vilken grind. Ja. Och lyfta lite de ämnena när det kommer till wedgar och hela wedge-setupen egentligen. Ja. Så jag tänker att jag lämnar ordet till dig och målet är att jag ska få en wedge-uppsättning. Precis, och det vi ska veta, vi står inomhus. Svårt att mäta turf interaction, så vi kommer använda oss av en app som jag har i datorn idag som gör det väldigt mycket mer effektivt och mer korrekt, om man säger så. Ja. Det blir kul att se vad vi hamnar på för din del. Ja. Så häng med på vår lilla wedge-dag idag. Så slår vi lite wedgar. Ja, vi kör igång. Gott. Grymt. All right, jag är redo. Du är redo. Du tänker så här, du är högerspelare. Jag är högerspelare. Jag har redan klickat i här i systemet. Ja. Handikapp idag, André. Vad ligger vi? 0 typ. 0, ja, absolut. Du spelar ju på Valda normalt sett. Min hemmabana, ja. Precis. Och där skulle jag säga så här, vad skulle du säga är en typisk bancondition? Liksom, är det hårt, är det mjukt? Det är ju alltså, relativt hårt. Ganska hårt. Ja. Stenhårt eller relativt hårt? Relativt hårt. Relativt hårt. Yes, bunkrarna då? Hur ser de ut? Är de relativt hårda eller är de nej, okay? Jag skulle säga att de är ganska mittemellan. Ja. Lite medium. Ja, sådär. Absolut. Ditt självförtroende i bunkrarna? Oj. Rankar det 1-5? 4. 4. Skulle jag säga. Bra! Så, och din wedge idag, nu använder vi oss av Titleist Wedge app här. Så den har ju som förslag på olika Titleist-klubbar då. Men den här appen kan jag ju använda till vilket märke vi än jobbar med. Det är det som är så extremt bra med den här. Din wedge loft på din pitching wedge då, om vi ser till, om vi bortser från gap wedge som du har i backen. Vad har vi på pitchen? 46. 46, yes. Och ditt högsta loft du vill spela är? 62 eller 60. 60 sätter vi. Gör vi. Och då kommer den säga att du skulle ha 46, 50, 54, 60 som rekommenderat här nu då. Skulle vi sätta 47 i pitchen till exempel, att vi weakloftar in en som vi har pratat om lite du och jag emellan här, om vi skulle weaklofta den. Skulle ju hellre se att vi sätter pitchen i 47 så att vi får ett tajtare spann här. Då jobbar vi alltså med 50, 56, 60. Jag tycker vi kör så. Ja, men det låter rimligt. Ja. Då kommer jag klicka vidare här nu då. 52an, hur använder vi den? Slår vi den fullslag? Den skulle jag säga är nästan bara fullslag. Bra, bara fullslag. Ja. 56an då, hur använder vi den? Den använder jag väldigt mycket. Ja. Både högt och lågt och rullar och spinner och inte spinner. Och... Så det är väl min allround-klubba. Använder vi den i bunkern? Absolut. Absolut. Det. Ja. Och 60an likadan. Använder vi den för fullslag? Nej, aldrig. Nej. Egentligen. Bra. Nu ska vi få ranka de här slagen då, hur vi använder dem. Full 52, den har vi bara ingen grej på. Ja. 56an, vad använder vi den mest till? Är det fullslag, är det chip, eller lobb, är det bunker? Jag skulle säga fullslag, chip, bunker, lobb. Yes. Och 60-graden då, är det lobb, chip, bunker eller bunker, chip, lobb? Hur använder vi? Jag skulle säga bunker, lobb, chip. Bunker längst upp och lobb nummer 2 och sen chip. Bra! Då är egentligen min frågestund över. Ja. Så att nu ska du få börja slå 3 fulla slag med 52-gradaren. Sen ska vi slå 3 fulla med 56an. 3 chippar med 60 och 3 lobbar med 60. Ja. Då har vi en korrekt wedge fitting. Skulle det vara så att du slår i ett slag som är lite sämre än vad du tycker är optimalt, säg till så raderar vi det slaget. Ja. Bra, vi kör igång. Kör vi. Får du en 52-gradare till mig. Yes. Så slår vi 3 slag. Du ser ju egentligen bara vad som händer med bollen här nu. Jag får se datan i datorn här. Du ser datan i datan? Ja, jag gillar detta när du inte har en aning om. Men så det är egentligen bara vanliga standardfulla wedge-slag? Precis. All right. Och du vill ha 3 stycken? 3 stycken vill jag ha.
Och så säger du till om du träffar någon lite sämre. Hur mycket är lite sämre? Det får du avväga själv. Ja, men den är om ju... vi säger så här då, om du räknar med en standardlängd på 100, om du säger att ja, men den här var nog 93. Då, ja. Då tror du återigen att jag är så bra så jag kan känna det. Kul! Tack! Hybrisen är hög. Bättre än? Ja, men den är okej. Jag tror att det är... Ja. Får du 56an av mig? Jag ska slå det mera. Byter vi? Yes, 3 stycken på den. Är det fulla också? Fulla där också. Men jag ska inte tänka någonting på bounce eller sånt där grind. Du ska inte sånt. tänka någonting. Det skönt. Tack, det är det jag behöver. Inte tänka någonting. Något av det jag är bäst på. Är det ofta du står och slår fullslag och tänker vad har jag för bounce på den här Nej, i och för sig. Nej, yes. Lite dragen kanske, men... Det gör inget. Lite, den håller ju linjen hela vägen nästan. Ta den sista där. En sista där. Yes. Bra. Där har vi 3 stycken representativa slag. Ja, men det får se. Nu kommer du få 60 grader av mig. Den här kommer inte slå fullt. Nej. Så vill jag att du slår 14 till 18 meter ska du slå det här slaget med square blad. 14 till... Med square blad? Ja. Tänk nästan så på ranchen här nu som du ser så ska du slå till kanten på T-boxen. Ja, gjorde du det nu? Var den okej? Jajamän. Lite lång men vi behåller den. Ta en till. Bra. Vill jag ha 3 stycken likadana här nu då. Men med öppet blad. Lite mer lobbaktigt. Okej. Men fortfarande samma avstånd typ eller? Jajamän. Exakt samma avstånd. Eller ja, 9 till 14 går vi ner till. Så lite kortare. Jajamän. Fick jag poäng på den? Den fick du poäng på. Gött, älskar poäng. Bra. Snyggt! Nu har jag ju fått fram data här nu då. Men vänta nu, så det här är allt jag behöver göra? Det här är allt du behöver göra. Okej. Nu har jag fått data nog att kunna ge dig, här har du dina wedgar. Ja. Yes. All right, så jag är alltså färdig i slagen nu? Ja, det är du. Jag har resultatet. Resultatet är inne. Rösterna är räknade. Ja. Nej, men så här. Vi diskuterar lite med dina järnklubbor. Pitchen på 47 grader istället för 46. Tycker nästan du kan behålla den på 46. Här får vi göra en gapfitting med dina järnklubbor sen också. Men jag skulle hellre se att vi kanske hade en 50-gradare istället för 52. Ja. För när vi kollar på 52-56 så blir det lite tight glapp. Ja. Du har bara 6 meter däremellan. Ja. Så hellre 50-55 då kanske. Ja. Men om man går över till vad ska du ha för slipning på sula och vad ska du ha för bounce? Ja, för det är ju det som väldigt många frågar oss här både i butiken, med våran chatt, på mail. Jajamän. Hur ska jag tänka när det kommer till loft, bounce och grind? Ja. Men jag tänker nu bara snabbt innan vi går in på det. Vad är de olika? Ja, men precis. Om du börjar med att bara förklara väldigt enkelt för mig. Vad innebär en bounce? Okej. Bounce kan man oftast tro är storleken på sula. Det är det inte. Bounce namnges i en siffra. Till exempel 08 som jag håller i den här. Det är alltså 8 graders lutning från den här delen av klubban. Alltså bakre delen av sulan till den främre. Där har vi 8 graders vinkel. Ja. Så ju mer ner vi är på bollen desto högre bounce behöver vi ha. För vi vill ha en klubba som planar ut när den når gräset. Så har vi en som har 12 i bounce så kommer vi få mycket grundare torva om vi är mycket ner på bollen. Sen finns det också en risk för dig som är ganska så flackt på bollen. Om du får en 12 i bounce och då kommer du komma ner och duffa med baksidan för att den blir för hög. Yeah. Sen, det är bounce. Sen finns det ju något som heter grind också. Då. Det är det som oftast namnger sin bokstav. Det är slipningen på sula. Där kan man slipa sulan enkelslipad, dubbelslipad. Man kan ha vid sula, man kan ha en smal sula och så vidare.
Och där kan man ju läsa sig till vad de olika tillverkarna har för olika sulor då och vad de har för egenskaper. Kollar man på det du ska ha, 52 eller 50 gradare, där har vi inte så många slipningar att välja på hos någon tillverkare egentligen. För den ska väl vara relativt likt sättet om man säger så. Om man kollar på hur de producerar den lågloftade wedgen. Ja. Helt korrekt. Och där, nu när vi gör det med Titleist så får du 5208F. Det är en enkelslipad sula med 8 i bounce. Ja. Det är det du ska ha. Så att om vi skulle ta en Callaway wedge till exempel eller om någonting annat så ska vi ha någonstans runt 8 i bounce. Där har du 95% matchning på 8 i bounce. 5% matchning på 12. Så det är ganska klart att du ska ha... Men där känns vi hemma då. 8. Jajamän, absolut. Om vi kommer på 56an där har du faktiskt ganska tajt mellan två alternativ. Här har vi 08M som 47% i matchning. Vi har 5610S som 46% matchning. Då har vi alltså 08 eller 10 i bounce. Ganska så likt, lite skillnad absolut. Tycker inte vi behöver lägga så stor energi på vad 08 eller 10 här. Utan snarare vilken slipning vill vi ha. För din del som använder 56 mycket i bunker, runt green och så vidare, vill vi kunna lofta upp den lite grann. En dubbelslipning är det jag hade rekommenderat för dig och då ger vi M-grinden då som är slipad här på bakkanten vilket gör att den ligger lite tajtare till backen. Och kollar vi på det vad de andra tillverkarna har så har de liknande också. Så för din del dubbelslipad sula med lite bounce. Perfekt. Så 56 08 M. Ja, precis. Och 60 gradern så får du exakt samma bounce. 08 M. Ja, precis. Och här kan man välja och vraka lite. Du får en 73% i matchning där. Många gånger om vi hade haft lite högre matchning på kanske 12 i bounce där, då kan man ju ha en 56 och en med mycket bounce om vi nu vill ha två wedgar som gör två olika saker. Men i det här fallet så tycker jag du har så klar matchning på 08M i 60 grader så jag hade kört FMM helt enkelt. Det låter klokt och enkelt. Jätteenkelt. Men alltså, jag tänker så här då. Jag har slagit 9 slag och du får ut ganska mycket data. Du får fram en matchningsprocent. Och nu jobbar vi med Wookie. De har ett väldigt bra verktyg för att jobba med detta. Wookie har ju tillsammans med Trackman utvecklat det här så att de synkar med varandra och så vidare och så vidare. Men nu har vi pratat om de bitarna. Jag tänker när vi kommer till skaft i wedgar. Dels jobbar man ju med de vanliga skaften som finns i järnsätten, men sen finns det även en del wedge-specifika skaft. Hur brukar du liksom tänka där? För att det är ju tyvärr väldigt få tillverkare som erbjuder ett bra skaftalternativ för fitting. Ja, det får du i standardskaften och så jobbar du efter det. Men det jag tänker är 52 använder vi som en järnklubba. Den ska ha samma skaft som dina järn. Punkt slut. Hade vi använt 56an som bara fullslagsklubba ska den också ha samma skaft som dina järn. Men eftersom vi använder 56an lite mer till wedgar mer än fullslag egentligen. Lite fullslag kommer också komma in där. 60-graden använder vi inte till fullslag överhuvudtaget. Där hade jag satt ett tyngre skaft än vad du har i dina järn. För att lättare hitta tempo och så vidare på de här korta slagen. Så att jag hade kört i ditt fall samma Acra-skaft som du har i järnen på din 50 grader eller 52. Din 56 och din 60 grader skulle ha ett standard wedge-skaft. Det är de som är utprovade och det är därför vi jobbar med S200 eller vad vi nu jobbar med spinnerskaften till exempel. För de är utprovade att spinna så mycket som möjligt med wedgar. Funkar extremt bra. Sen skulle det kunna vara så att vi har en spelare som slår väldigt hårt på bollen. Då kan man gå upp och kolla på Dynamic Goal S400 eller någon grafitskaft som har ett wedge-skaft också. Då. Så bara att det är lite tyngre än dina järnskaft kommer göra att ditt wedge-game blir mycket bättre. Men sjukt enkelt att få reda på egentligen då vilka loft och grinds och bounce som jag skulle spelat om jag nu stoppar Wookie wedge i bagen. Så när man kommer hit och gör en wedge fitting, väldigt viktigt att man har med sig sina järn så att jag vet vad vi ska sätta i vice versa. Och hur lång tid, nu har vi ju kört rätt bra tempo, hur lång tid tar det ungefär att köra en wedge fitting? Nej, jag skulle säga att vi någonstans med, om man ser till skaft och så vidare och testar olika märken, hitta känsla och grejer, 45 minuter max. Coolt.
All right. Vi har kört lite wedge fitting med Titleist-appen som den så vackert heter. Ja. Nu vet jag inte hur många som använder den, men vi har ju märkt att den är fruktansvärt effektiv. Absolut. Just för att få de här frågorna, förklara vad som är skillnaderna på olika bounce och så vidare. Jag använder den i alla wedge fittings. Alltid. Och kommer du hit och säger att du vill kalla det wedge eller en tailor-made wedge, det går att översätta. Så även om det står Titleist på den så behöver det inte resultera i att det blir en Titleist wedge. Sen är det ju väldigt enkelt att gå till Titleist wedge när man har allting svart. Ja, men det är såklart. Absolut. Så kort och gott så är det som det går till när vi kör en wedge-fitting. Sen så kan man ju som sagt boka en wedge-fitting i samband med en järnfitting. Kanske att det är det att föredra. Jag skulle rekommendera det alla gånger. Om man har ändå gått i tankarna om wedge så skulle vi kunna få fram om man gör en fitting på järnen och så känner man att det kanske blir lite mycket pengar att sätta wedgen på samma gång. Gör wedge-fittingen samtidigt, få en specifikation av mig och beställ dem efter. Det är inga konstigheter. Så är det. Så jag ska ha 50, 55 sa vi va? Ja. Och 60. Och jag ska ha 08, 08, 08. Ja, faktiskt. 08F, 08M, 08M. Ja. Så är det. Så är det. Tack så mycket för idag. Vi syns nästa vecka. Det gör vi. Ha det gott! Så länge!